Tjena, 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 tjena. Swedac här. Det var ett tag sedan jag körde detta spelet nu. 2 veckor sedan tror du jag spelade in det sist. Nu svalde jag en fluga. Det är sånt man gör ibland. Min röst är inte riktigt vaken. Haft väldigt ont i natt tack vare reumatism-skiten. Jag känner mig lite seg. Men vad fan, vi testar så får vi se. Är det inget bra gameplay så slänger jag det. Och är lika lustig som alltid så sparar vi det. Jag brukar vara lustig. Min mustasch börjar ta sig rätt bra nu faktiskt. Nu är det nästan så att jag är nöjd över den. Jag har ingen moppe-mustasch längre! A slip of the tongue. Tungue. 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 Tungue! Sorry. Kowski. B-Cop says he located a green Kaiser Frazier from the hot sheet. Address is 6 West 2nd Street. Get over there and see what you can find out. Go on! Sorry to inconvenience you. New clue stolen vehicle, kalla. Investigate stolen vehicle, kalla. Investigate stolen vehicle, kalla. Ja, nej men då gör vi det. Vi hoppar direkt in på att... The more bent cars we bring in, the longer the hot sheet gets. It pays the rent, though. Keeps Mrs. Phelps in the manner to which she's accustomed. Min mage kurrade, hördes det. Romantic type like you, Cole? I don't believe a word of it. Ah, how about it? If that hill won't buy me something nice, I'll find someone who will. Vem är hon och varför? Reason brothers and sisters shouldn't marry. Hon är rasist. Hon är rasist. I don't like those. Alla människor är olika. Men vad fan sa de att jag skulle göra förresten? Case subject, där längst ner. Alla människor är olika värda och lika på alla dess sätt och vis. Vare sig hudfärg eller sexuell läggning, sådan är jag. Och det finns svin av alla olika kategorier, folkgrupper, så att man ska icke utmåla en specifik folkgrupp eller person, genre, grej. Skitsamma. Alla är väl lika jävla stora asshåll. Men vänta, ska jag inte peka vad vi ska köra? Nähä, han kör själv. Ja, vad bra. Ja, jag tror inte det. Satt upp och spelade med Valpskott i natt. Eller igår kväll. Det var inte så sent. Det kändes sent för att jag var så jävla trött. Vi satt och spelade lite Feed the Beast, som ni säkerligen har sett på kanalen. Jag har börjat med Feed the Duck-serien igen. Jag kör inne på Valpskotts server, så var han inne och då spelade vi tillsammans lite grann. Jag tyckte det var jättetrevligt. Jag hade behövt ta denna på andra sidan så den kommer från väggen istället för från luften. Skit i det! Så, då var det ett nytt fall här. That's the car, Cole. Just pulling out of the drive. Nej. Swedak är dålig som fan på att köra detta spelet. We need him healthy enough, okej? Okay? Jag ska bara kocka ihjäl honom lite. Detective Phelps requesting immediate backup in pursuit of a stolen green Kaiser Frazier from 6 West. Jag glömde spotta min snus som ni ser. Skit i det. Jag är jättedålig på att köra detta spelet. Jag vet inte varför, men det... Woo! Wow! Det var jävligt nära. Så, kan jag inte bara komma fatt honom? Enough games, Phelps. Take this guy out. Woo! Ja, men jag får ju fan komma fatt honom. Oh, satan. Komma fatt honom först. Ja, men jag körde inte på honom väl. Jag körde inte på honom. Undrar hur länge jag kan jaga innan det... Lay into his wheel arches. Come on. Wheel arches, vad är det? Är det sån här? Oj! Jag missade honom helt. Ja! Där borde vara. All right. Maybe I was a couple miles over the speed limit. Put your hands in the air. Get bracelets on him, Phelps. And wait, and they just don't care. Put your hands in the air. I saw a big car in my rearview mirror with two tough guys bearing down on me. What would you do? What's your name? Cliff Harrison. You're under arrest. For what? What are you talking about? Nice try. I'm talking about the car being stolen. You're out of your mind. I bought the car, and I've got the paperwork to prove it. Okay, släng upp. Fan vad många, jag glömde nog äta också.
Looks like we'll have some questions for the people at Coombs Automotive. Jaha, det står ju där. Okej, det här är ingenting att bry mig om. Han gör vad fan han vill. Vad ska jag säga här? Questions. Man börjar väl... Jag visste det detta. Självsäker liten tulp. You purchased this car from Coombs Automotive Company? Yeah, that's right. And the ownership papers? From the same place. If this is a forgery, it's top notch. This will need to be traced. Okay. Motive for flight. You have a record, Mr. Harrison? No, nothing like that. Nej, doubt. You better give us something, Cliff, or we're gonna make this hard on you. I didn't steal the car. I ran because... Spännande. Because I've got some wacky-backy in the glove compartment. How much, Cliff? One reefer. We'll let it slide. Okej. Okay. Han har knack i bilen. Han har knack. Jag blev väldigt inne i det här spelet, väldigt tyst när jag ska sitta och... se vad fan de... Ja... vi kör. Jag hoppas att jag inte flåsar micken nu bara. Jag brukar alltid ha den lite vid sidan om. Ja, nästa details purchase sak. Coombs Automotive. The owner, Richard Coombs. Det var samma som förra och då fick jag rätt. Det doubt. He drew up a special deal for you, didn't he, Harrison? Give it up. Where did the car come from? I already told you. This is outrageous. I'll be making an official complaint. Gjorde jag rätt eller inte? Jag vet. Jag tror ding ding ding. Två av tre rätt. Vad fan? You gotta be kidding me. I'm getting arrested for buying a goddamn car. If everything is legit, Harrison, you'll be out soon. Until then, if I were you, I'd keep my mouth shut. Håll käften, ung jävel. Have him arraigned for grand theft auto. Right, detective. You know who my father is? Nej. Sven Melander. Vad ska vi nu? Nu kom det upp någonting uppe till höger som jag sa. Du kör. You drive. Need to go over the case notes. So where you want to go? Dit. Alltså det är synd att jag missar alla de här mellanuppdragen man kan ta när man inte kör själv. Some of the most convincing people you will ever listen to are born liars. Usually they're called politicians. I pratar med sig eller man. Vad pratar jag om? Jo, det är synd att jag missar alla dem, men vad jag hittade så är spelet lite sådär halvlångt och det hade blivit alldeles för många jävla avsnitt om jag hade kört själv och tagit alla dem. Så jag måste dra in lite på genvägarna här för det ska gå lite snabbare. Dra in på genvägarna? Nej, tvärtom. Jag måste... Ja, men vad fan, inte en sån här jävla car sales used guy igen. De ljuger väl på allting. Not another step. I have got a Buick Century sedan that would be absolutely perfect for you. Jag har ett par handklovar som kan passa för dig. Detective Phelps, LAPD, are you the owner? That's right. Richard Coombs at your service. You looking to trade in a black and white, boys? Mr. Coombs, we're investigating an auto. A man by the name of Cliff Harrison claims he bought the car here. Well... some people would say that my cars are a steal. That's a joke, son. Very amusing. I remember Harrison. It was a green two-tone Kaiser Fraser, if I remember rightly. Do you have the bill of sale? It's in my office. Walk this way. That's a joke too, son. Vad fan håller han på med? Shoot, this guy is getting on my nerves. Allvarligt talat, han är för överdriven för att vara en lögnare, säger jag rent spontant så här. Ja. I will be seated here. Got the original pink slip there too. Börja med den. Gene Archer. 146 North Fremont Avenue.
Alltså det är ganska kul att de... Va? Signature name. Det är ganska kul att de... Han behöver klippa naglarna. Nej, jag vet inte vad jag pratar om. Jag är så trött idag, men vad fan, vi kör ändå bara för att det är spelet roligt. Nästa. Nu klarar min mage igen. För jävligt. För jävligt. Datumet stämmer ju då. Harrison's purchase receipt was legit at least. Oh, $2,400. Radio och lighter står det, tändare. Han betalar $1 för att få en tändare i bilen. Okej. Okej. Ja, men det ser bra ut. Det ser bra ut. Blir det frågesport? All right, fellas. Shoot. Details, tack. Can you tell us how you came to buy the car? Girl just wandered in right off the street. Ett. Det vände, det känns som att varför ska han ljuga om det? Tycker jag. Nothing unusual about the car. Not really my usual type of vehicle. The price was certainly right though. Nice girl, but about as sharp as a bag of wet mice. Did you pay with check or cash? A check. She wanted it made out to cash, but I insisted. Man has to watch his cash flow. What name? I made it out to Gene Archer on the Bank of Arcadia. Alltså jag litar inte på sådana, men jag tror de har lagt in den här questen som lite så här att ja, man ska tro att han ljuger hela tiden, men jag tycker inte att han verkar ljuga. Gene Archer. Brunette, maybe 25, 26. A little on the plump side, but not bone ugly. Seriöst, jag litar på den här killen. What was your impression of her? Kind of harried and harassed. In a hurry to go somewhere, but no place to go. You get to know the type. Association. Do you know anything about the company that prints these pink slips? Nope. Should I? It isn't exactly my business. Se mig i ögonen. Se mig djupt i ögonen. Tack. Fan vad äckligt, han vred på huvudet när jag sa det. Says Marquee Printing. You've never heard of them? Marquee. Sure. They do all the government red tape. You'll find the place down on Aliso Street near San Pedro. Men han verkar ju genomärlig. Check payment details. When exactly did you hand over the check? Varför ska vi fråga om det? Close of play on Friday. Okej, där drog han ihop sig så här. Jag tror inte det är en rålugn, men doubt. Why didn't you pay her cash? You knew the car was dirty. I had an inkling. When people are in a hurry for money, always pay by check, son. Gives you a couple days to back out. Suspicious transaction. This was all above board. Yes, of course it was. Ja, där kan han inte titta oss i ögonen och han har konstiga grimaser. I doubt it. Did this look legitimate to you, Coombs? I'm in used cars, son. Not bearer bonds. In my business, Morgan, you don't igen. Look at gift kurre, horse kurre, now. Now don't come on all high and mighty with me if you want my help. Thanks for your help, Mr. Coombs. We need to continue the investigation. Hope you sort fem of fem rätt hade jag fan. Go easy on him, son. Boy's about as sharp as a bowling ball. He's going too low. The fastballs fly over his head. Let me shoot this guy. Please. You have a pleasant day, Mr. Coombs. Det här var ju intressant. Ingenting jag kan... Nej.
Okej, jag vet inte vem det var vi skulle fråga ut nu bara. Well, Harrison might be off the hook, but we can still run an APB on Gene Archer. Get on the horn and call it in. Get on the horn, då behöver jag en telefon. Han står kvar här, är han telefon? Kan jag låna hans telefon? APB, you down with APP, yeah, you know me. Vart är du på väg? Till vår bil? Men jag behöver hitta en jävla telefon. Här. Den lyser. Men det var någon annan vi skulle intervjua också, tror jag. Ah, sån är det. Smidig, som en bandtraktor. Kolla här, det är så... Det är svårt att träffa rätt på alla de här. Går vi lite dit. Tramsigt. Mm. Phelps, batch 1247. Yep. Requesting an APB on Gene Archer, age approximately 25, on suspicion of Grand Theft Auto. Mm. I'll relay the information. Any messages? James Velasco is being held at Central Station on suspicion of GTA. Possible link to the Harrison case. Mm-hmm. They're waiting on you to conduct the interview. Thanks. Då är det vi ska göra nu. Står du och äter? Var har du köpt den jävla korven? Jag såg ingen korvvagn. Jag är hungrig. Vad fan? Det är inte rättvist. Det är inte rättvist. Varför får han äta korv och inte jag? Kolla polisen, han står med batongen och... Nej, det var någon med blommor. Åh, ska du gå hem till din käraste? Swedak har ingen käraste. Ingen vill ha en liten YouTuber som... And where exactly are we going? Vi skulle väl fråga ut honom först, tror jag. Ingen vill ha en liten YouTuber som sitter och dysar alla dagarna. Or that selling cars turns you into an asshole. You've got it in for everyone today, haven't you? I've always got it in for car sales. Doesn't matter what day it is. And why do they always think they're Canadians when they're about as funny as a heart attack? Maybe the more annoying they are, the quicker you sign on the dotted line. Just to get the hell out of there. Sant. Så nej, där var ingen fönsterruta på passagerarsidan. Varför var det inte det? Det är ju det är inte snällt. Jag vill ha en fönsterruta. Knarrar lite den här. Central Police Station. Velasco is prepped and ready in two. Another stolen car with legit paper. Thanks. Alltså han, skådespelaren från här manede. Kolla hans ögon, det är alltid när han ska ställa frågor så är lite skum. Jaha, var är interrogation room, sekreterare? Ja, men vad fan är ni fortfarande och snackar om det? Duty, sorry. Jag vet inte, vänta. Detective station. Jag vet inte, vad fan är det, var det här någonstans jag är? Kollar vi skyltar. Käften. Någonstans. Hospital. Interview room. Ja, men där, det måste vara han. Var går in? Var är dörren? Flytta på dig. Här. Crummy bastard. Nej, det var någon som började berätta en skämt. En skämt. I want a lawyer. It's my car and I got the proof right here. Take a look for yourself. Ut. You look like you were in the net. The paper is real enough, Velasco, but the car is yours. This pink slip is a forgery. Mm-hmm. Så försök inte. Vad allt? Här står ju ingenting heller på baksidan. Men den behöver vi nog inte med, tror jag inte. Sluta blinka att jag har fått mejltelefon, jävel, det är irriterande. You got something to say? Let's hear it. Ja. Where are you taking the car, James? Blow it off, greenhorn. You'll get nothing from me. Oh, han gjorde en sån...
antingen så han gasar magen eller så ljuger han och så kan han inte titta rakt fram. Nej, men det är doubt, har jag märkt att det fungerar, så att vi kör en sån. If you don't give me something, I'm gonna ask the DA for the maximum. You're looking at 10 years, Belasco. Kiss your youth goodbye. I want a deal. Keep talking and we'll see what sort of deal you're worth. My job is to drive the cars out of state. Mm-hmm. Nevada, Arizona, sometimes New Mexico. With the paperwork they provide, it's normally a breeze. Kolla, där står Association. Ass! Länge har jag spelat in. Ja. Oh. Vi tar den här intervjun och sen får vi... Gene Archer mean anything to you? Nope. Never heard of her. Han kan inte se med ögonen. Dope brukar fungera, men det där är fan en rålugn. You're a liar, James. Say that again. I'm telling the truth. I don't know the broad. Jaha, vad ska vi använda som bevis? Fan, nej, för mycket. Koms att... Ja, men vänta, vänta. Stod inte hans namn på... Vad hette han? James? Jag vet faktiskt inte. Jag vet faktiskt inte vad fan jag ska ta. Ja, jag... Klia. Jag har ingen aning. Hur ska vi bevisa detta? Men det måste vara någon av de här som har med henne att göra ju. Den är likadan till exempel. Adressen. Genius. Same as you. Jesus. All right, I know her. Stupidest broad I ever met. Always cooking up crazy schemes. I don't know why I skulle missa. You happy now? Ja. If you're happy and you know it, clap your hands. What happens to the cars once they cross over the state lines? I don't know. I just deliver them. Nej. Give me something, Belasco, or I'll take you back to the cells and tell the whole station you're a child molester. Okay, okay, I hear you. The cars get sold in Chicago or back east. Jag vet inte riktigt vad skillnaden mellan doubt och lie är fortfarande inte, för att alltså det är ju doubt, det är ju tvivla, men alltså det är ju som att tvivla på det han säger, det är detsamma som att anklaga honom för lögn. Visserligen, lögn är ju liksom en rålögn, men som man måste bevisa kanske. Okej, okay, så är det nu förresten. Nu missar jag vad han sa. Doubt. Det är så han igen. A place on Industrial Street. I don't know the number. You're gonna help me out, right? Keep talking, kid. We'll see what we can do. All right, James. We're gonna check if this information is worth anything. And if it is, I need your help here, pal. If it is, then we'll know you're a man of your word. And so will the DA. Jag fick en outfit, men jag missade hur jag kan byta. You're Phelps, right? Jag måste leta upp det. Yes, vem är han? Can we do this later? I'm in the middle of it. Ray Pinker. I'm with Technical Services. The pink slips are all real. Mm-hmm. Yes, we know that. There's only one company that prints them in California. The Marquee Printing Company. Pappret är korrekt, ja, men informationen är förfalskad. Sure. They're on Aliso Street near the corner of San Pedro. The guy I spoke to was Lightvall. Gordon Lightvall. Mm-hmm. Here. I wrote it down. Mm-hmm. Thanks, Ray. Tack. This is a great lead. We'll get down there as soon as we can. Tack så mycket. Tack. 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 Trevlig handstil. Tack. Så. Kommer det upp någon sån här vart vi ska ha nu grej? Jag vet inte. Vi står här och tittar in i väggen. Jag ska leta upp hur, om jag kan byta outfit, sa vi här. Då gör vi det.
Se vilken jag väljer. Det får ni se i nästa avsnitt. Vet ni vad? Ta ett lugnt. Ta ett hårdrock.